Hej och välkomna till ett väldigt speciellt avsnitt av DJ-TV. Speciellt av två orsaker, eller ja, kanske tre. Nu är ju, för det första så är ju varje avsnitt av DJ-TV väldigt speciellt nu för tiden eftersom vi så sällan gör dem. Men det andra skälet till att det här är lite speciellt är att det bara är jag och Tage som springer omkring här runt omkring mig i parken som är med. Och för det tredje, för att det egentligen inte handlar om litteratur främst, utan det kommer handla främst om iPad. Men våra trogna tittare, om det nu finns några trogna tittare kvar efter att vi har varit borta så länge, ni behöver inte vara allt för ledsna, för Johanna dyker upp med ett boktips från New York lite senare. Och iPad handlar ju faktiskt också till viss del om böcker. Den är ju en utmärkt e-boksläsare och det kommer jag att prata lite grann om. Och nu kommer Tage här och vill vara med lite i bild också. Hej, hej. Ja. Jo, jag tänkte prata om att använda iPad som enda dator. När vi var i New York för drygt en vecka sedan nu och vi var där i 7 dagar så hade jag bara med mig min iPad och min telefon i och för sig också, men i övrigt ingenting annat. Och då så tänkte jag, ja, men jag skulle testa det ordentligt, se hur det går. Och jag har försökt få ner det här till ett antal intryck. För det första så är ju det stora problemet med iPaden när du ska använda den för lite mer avancerat datorbruk, så är det, om du ska skriva filer och sånt där, du ska försöka skicka filer till folk, så är det ju just filhanteringen. Du har ju ingen traditionell filhantering som du har i en dator i en iPad, utan Apple har sina egna lösningar för hur du ska göra det här, och det är inte helt optimalt ifall du inte liksom fullt ut jobbar med deras prylar. Om du skriver en text i Apples eget Pages till exempel, som är deras ordbehandlingsprogram för iPaden, så om du då ska sen konvertera den texten till en Word, till ett Word-dokument och sen skicka den, så måste du använda Apples eget mailprogram som finns i iPaden. Kan du inte använda det av någon anledning, vilket vi inte kunde på hotellet för det var en väldigt mystisk internetuppkoppling där, Så är du körd. Då kan du inte bifoga den filen ifall du är tvungen att använda till exempel Gmails webbgränssnitt. Vilket ju är väldigt irriterande. För då måste du klippa och klistra texten istället och skicka den på det sättet. Vilket inte kändes helt optimalt. Det råkade jag ut för. Och andra negativa aspekter, jag har en liten fusklapp här jag kan titta på. Det är ju det här till exempel att om du ska skriva mycket text, så är det ju det här med autokorrigeringen som alla som har en iPhone eller en iPad har säkert har svurit en del över. För att den är ju en del, för den rättar ju en hel del saker som man skriver fel. Och man skriver fel en del med tanke på att det inte finns några, ja, men riktiga tangenter. Men samtidigt så rättar den även sånt som är rätt från början. Så att ibland om du skriver till exempel ett sammansatt ord, så rättar den det till två hittar på ord som den skriver isär. Och det där är otroligt irriterande. Jag har inte riktigt lyckats bestämma mig för än om jag tycker att autokorrigeringen hjälper eller skälper. Den gör liksom lite av båda. Så att jag har den på fortfarande, men ibland så tänker jag mig att jag ska ta bort den. Men ja, jag har inte blivit av än. Men den är väldigt irriterande i alla fall. Och den sinkar också användandet till en viss del. Nu tappade jag min fusklapp här, så jag måste ta upp den. Så. Ett annat problem med iPaden är ju just att det är en elektronisk pryl. Så att om du ska använda den som e-boksläsare, vilket jag gör ganska mycket nu när jag läser recensionsböcker som vi delvis är i Berlin, så, och det är svårt att skicka böcker dit rent fysiskt, så brukar jag mejla förlagen och få recensionsex elektroniskt istället. Och då kan du inte läsa hela flygningen. Du kan inte läsa när planet landar och när planet startar. Vilket ja, under vissa flygningar kan röra sig om en halvtimme endera vägen. Alltså både upp och ner. Som de envisas med att man inte får elektroniska prylar igång. Och det är lite irriterande. För det är ju kanske till och med så att precis när man startar så vill man ha lite distraktion. Eftersom man kanske tycker att det är lite obehagligt när flygplan startar. Vad vet jag? Det kan ju hända att man tycker det. Jag till exempel. En annan sak som inte är jättebra på iPad.
kommer ett flygplan här. Är ju att multitaskingen inte... Ja, men alltså det finns ju, men den är ju inte helt optimal. Vill du säga något? Nej, gå och sätt dig där istället. Tage har precis lärt sig att sitta, som ni märker. Eller ja, sitta har han kunnat länge, men han kan numera sätta sig själv. Mer aktivt än att bara dråsa ner på rumpan. Det är ju det att du kör ändå bara en app i taget. Och sen så växlar du mellan dem där och vissa saker sker fortfarande i bakgrunden. Så att du kan ju inte kolla två grejer samtidigt, vilket kan vara lite irriterande. När man håller på och skriver och kanske behöver kolla en uppgift på nätet samtidigt eller något sånt där. Så att, ja, inte helt optimalt. Ja, det är väl egentligen de sakerna jag upplevt som har varit negativt. Sen finns det ju några saker som är väldigt bra med den som enda maskin också. Dels är det ju att den är väldigt lätt och smidig. Den väger ju bara 6 hekto, den nya varianten. Och den första väger 7 hekto. Och det är ju faktiskt väldigt mycket mindre än vad de flesta bärbara datorer är. Nu har jag visserligen en 11-tums MacBook Air till vardag, så den väger ju bara 1 kilo. Men det är ändå 4 hekto skillnad. Plus att den ju är mycket mindre och smidigare. Så att på det sättet så är det ju väldigt bra. Sen så, batteritiden är ju också mycket bättre än vad den är på en vanlig bärbar dator. Den ger ungefär 10 timmars batteritid och en vanlig dator... En bärbar dator kan man väl få ur 5 timmar ur om man är väldigt ekonomisk. Vad har du hittat nu? Ja, bra att du lämnar den där. Sen så är det ju också så att man kommer ju in i det. Man jobbar ju upp hastigheten. Jag tyckte det var otroligt enerverande i början när jag jobbade enbart med den när jag skulle skriva texter. Jag hade några frilansartiklar jag skulle skriva under den där veckan i New York. Och de två första satt jag mest och svor, tyckte jag, för att jag tyckte att det var irriterande. Men sen med den tredje så... Ja, men då hade jag liksom fått upp rutinerna lite och farten och tyckte att det ändå funkade rätt så bra. Så att den växer på en som arbetsmaskin, det gör den. Och det är ju väldigt bra det här att man faktiskt bara har en enda pryl. Att du behöver inte ha med dig en dator och en... Ja, nu kan du i och för sig inte ringa med iPaden. Men vem fasiken ringer nu för tiden i alla fall? Man gör ju inte det. Och nu kommer du ju snart troligen också att kunna använda iPaden. När det nya operativsystemet kommer så kommer ju det här nya iMessage. Som gör att du nog kommer att kunna skicka sms och sånt. Titta, nu kommer en katt här också. Som lurar där borta. Tage, ser du katten? Tage, en katt där. Ja, jag tror inte det. Ja, du får klättra upp på mur. Ja, ja. Strunt i det. Nu var det inte katter vi var här för att prata om. Jo, nej. Har ju faktiskt inte. Och det är, ja, men som sagt, det är bra att bara ha en enda pryl och du kan läsa på den också, vilket jag gör väldigt mycket. Och det är väldigt lätt att låna böcker på den nu för tiden också. Så att nu när jag åkte till Tyskland en dag förra veckan så höll jag på att läsa en bok i fysisk form. Men så tänkte jag, nej, jag orkar inte ta med mig den. Så när jag var på väg ut i flygbussen till Arlanda så laddade jag ner den som en lånebok istället. Och jag fortsatte att läsa som e-bok under resan istället. Ja, förutom när vi startade och landade då. Ja, nu så var det då så här med att vi hade ett litet tips, ett boktips från Johanna när vi var i New York. Och det kommer här. Ja, då befinner vi oss alltså på Highline Park som alltså är en gammal fraktjärnväg som man har rustat upp till en park som går mellan 10:e och 30:e gatan på västra sidan, ungefär vid 10:e avenyn. Och ja, Johanna står här och vill berätta lite om en bok. Ja, jag tycker att den här fantastiska New York-boken av Martin Gerin och Eva Wistin är en väldigt bra guide som man ska ha med sig till när man åker till New York. Och då kan jag säga att vi har haft med oss första gångs besökare i form av mina föräldrar som har läst den här med jättestor förtjusning. Och även jag och Daniel som är fjärde, femte gångs besökare här. Har läst den och fått jättemycket massor bra och roliga nya tips. Jag själv är väldigt förtjust i att det finns en ganska tjock litteraturdel med lite New York-titlar som är rätt speciella. Det är precis i slutet av boken och det är jättemycket av de här titlarna som jag dels inte har sett förut. Men också som är väldigt läsvärda. New York-böcker har de. Och det tycker jag att alla reseguider har. För att det är ganska skönt att läsa lite böcker om
om stället man ska till, för att man liksom hamnar i så bra stämning. Och jag tänker införskaffa flera av de här titlarna som finns i den här boken och läsa. Kanske för nästa besök eller bara nu när vi kommer hem och man genast börjar längta tillbaka hit. För så är det ju nu i New York, att man vill ju bara komma tillbaka om igen. Ja, nej, men jag håller med. Jag tycker också, jag har inte läst lika mycket i boken. Det är ju en sån här bok man bara bläddrar i mycket. Nej. Jo, men alltså, jag menar, det är ju... Man kan, det är ju liksom som en guide. Du slår ju upp. Det är inte löpande text från A till Ö. Liksom. Nej, och den är väl kanske inte heller en sån guide som du alltid är sådär. Du kan inte liksom gå omkring med den, för det finns inga kartor eller såna grejer. Så nej. Den är ju liksom inte en Lonely Planet på det sättet. Men i mångt och mycket annat så är det en ganska bra Lonely Planet variant. Därför att det finns mycket restauranger, roliga och mysiga ställen att bo på. Lite shopping och lite sådana här undangömda pärlor som man bara hittar när man bor här, för att man som besökande aldrig har tid att sätta sig in i en stadsdel så ordentligt som Martin Noy var här. Jo, nej, men, och det känns ju väldigt genuint också. Ja. Alltså, jag menar, jag tycker ofta när man läser Lonely Planet guider och liknande så vet man inte riktigt om, alltså, hur det kommer sig att de här ställena har hamnat i boken. Nej, men här kan man ju liksom, man känner med författarna att de verkligen älskar den här stan, att den betyder något för dem. Jo. Och så just att man får väldigt mycket kringkunskap också. Det gillar ju jag som är lite nörd. Ja, då var vi tillbaka vid sandlådan igen. Och jag ska väl ta och leka lite mer aktivt i den med Tage kanske. Just nu så står han mest här bredvid och... Ja, vad gör du egentligen? Tage? Vad är det du gör? Mer än att snora. Ja, vi säger så länge helt enkelt. Ha det bra. Hej då.